Hej och välkommen. Sverige, alltså hur mycket bilder har vi inte av Sverige? Av vad det är. När ett Sweden-kontot startade, när Visit Sweden och Svenska institutet slog på den stora PR-trumman att nu skulle man faktiskt ge bort Sverige-kontot, så var det många av oss inom branschen, inom PR-branschen, som skakade på huvudet och undrade vad har de hittat på nu. En person under en vecka skulle få göra vad man vill med det här kontot. Så varumärkesmässigt är det hål i huvudet, skulle man lugnt kunna säga. Först ut var ju Jack Werner. Mm-hmm. Hans förklaring varför han var först ut var för att han inte skulle kunna göra så mycket skada. Därför det var inte så många som följde det här Twitterkontot. Vi var en del som funderade att okej, nu går de ut hårt med Jack. Sen har det varit en hyperkänd gamer, en sån här som spelar in i ett film, alltså såna här filmer där man tittar på när han spelar själv, han pratar. Det har varit en företagare, en proffsfotbollsspelare, en ganska arg präst, lesbisk lastbilschaufför, och många har nog tyckt att det har varit lite för många sociala mediekändisar. Så allt det här har diskuterats. Ger det här verkligen en bild av Sverige? Och kontot fick ju en hel del uppmärksamhet när det startades. Och efter några månader så kom det en stor artikel i New York Times om hur Sverige gjorde sitt officiella konto öppet och demokratiskt. Ungefär när den här fina artikeln som verkligen visade hur man hade tänkt och hur man ville göra, så tog en kvinna som heter Sonja Abrahamsson över at Sweden-kontot. Hon har gjort sig känd som videobloggare med ganska råa skämt. Och det dröjde inte speciellt länge att hon hade haft Twitter-kontot innan det kom tweets där som bland annat handlade om hur man känner igen en jude, och det enda sätt man gör det tyckte hon var om man fick se personens penis. Det var bilder av Freddie Mercury med bildtexten Hungry Gay with AIDS. Och det här tog ju hus i helvetet, kan man säga. Mängder av svenska och internationella tidningar tog upp det här och började skriva om det. Är det någon som har missat det här? Det är några. Men ni förstår vilken impact det ändå har, liksom. CNN gjorde också inslag om det här och kallade henne även Justin Bieber-hatare. Och på Twitter är ju ungefär det värsta man kan bli kallad. Eftersom han ungefär har alla följare som finns i hela världen. Och självklart så stormade Twitter och bloggade. Och ja, det var ett jävla liv. Det kom krav på att ta av henne kontot. PR-konsulten menade att projektet var dödsdömt, och diskussioner om vad det här gjorde med varumärket. Och Stephen Colbert fick nys om det och tog upp den flera gånger. Och då dök frågan upp igen. Ska kanske Stephen Colbert få Twitterkontot? Och vi ska se hur det kunde se ut när han försökte pitcha in sig själv lite. Film nu. Hygiene. According to the latest reports from thelocal.com, Sweden to reveal Colbert Twitter news next week. We are so close, nation. I've got Swedish fever. I've got Stockholm syndrome. Everything we know about the laws of physics, which are... Ibland kan man uppleva att destinationsmarknadsföring är väldigt strömlinjeformat. Ni vet hur det kan se ut. Schyssta bilder på Stockholm Nightline, en skön fiskebåt från Göteborg, en dalahäst. Eller snarare så är det ju alla de här sakerna och en dalahäst alltid med på bilderna. En standardiserad modell. Det har gjorts en del experiment, och frågan är det här ett experiment som är riktigt, riktigt genomtänkt? Det är många som frågar. Så frågorna jag kommer
fråga är det här verkligen bra marknadsföring? Och det här är då Maria Siv, marketing director på Visit Sweden och mamma till Visit Sweden-kontot. Välkommen. Mm. Tack så hemskt mycket. Vilken intro. Det känns som att nu har vi täckt hela. Nu har vi berättat om allting. Nu har vi berättat. Hur började hela idén? Alltså? Ja, vad som är viktigt att säga först är ju att det här är ju ingen PR-stunt. Det är många som har frågat, har ni gjort det här bara för att få uppmärksamhet? Och när Visit Sweden och Svenska institutet som ligger bakom det här projektet valde att göra det här, så är ju det ett steg i en lång linje av aktiviteter som vi har gjort inom social media. Så att vi har jobbat med social media sedan 2007. Och jag skulle inte rekommendera för någon att göra en sån här sak om man inte har jobbat med social media tidigare, utan det här är ju verkligen någonting som man behöver veta vad man ger sig in på när man gör det. Och det här är som en del av en långsiktig strategi där vi jobbar med att kliva ur dialogen egentligen, för att vem litar längre på den traditionella marknadsföringen med tomma stränder där det inte finns någon människa, och när man väl kommer dit så ligger det typ 400 pers packade som sillar. Och så att jag tror att resebranschen har väldigt mycket att göra i form av trovärdighet i sin marknadsföring. Och vi har ju gjort det här projektet för att marknadsföra Sverige, men inte som destination enbart, utan som land. Och det är djupt grundat i den varumärkesplattformen vi har för Sverige, där vi vill prata om att Sverige är ett nytänkande land, att vi jobbar med öppenhet, omtänksamhet. Och där är väldigt, alltså projektet identifierar ju och lever egentligen varumärket. Så att de sakerna vi har gjort återspeglar ju det, mer kanske än ett enskilt tweet säger om landet. Har ni fått för reaktioner från då, framförallt näringen kan jag tänka mig att ha reagerat? Alltså främst positiva reaktioner har vi fått, och vi har ju fått otroligt mycket reaktioner, så kan man ju säga. Det har varit en intensiv vår. Det är inte bara Sonjas tweets och Sonjas vecka, utan vi öppnar ju med Jack, och vi censurerar ju inte det här, utan de får ju kontot en vecka och sen så får de skriva i stort sett som de gör i vanliga fall, fast vi ber dem att skriva på engelska. Och man kan ju säga att Jack kan trycktesta ju verkligen konceptet och bevisade att nej, vi sitter faktiskt inte och censurerar och läser de här inläggen, utan det är hans bild, och sen nästa vecka så är det någon annan som visar upp sin bild då av Sverige. Men ni säger ni censurerar inte och så, men vad får de för riktlinjer? Vad är liksom... Vad är reglerna? Vad är reglerna? Vad får de göra? Reglerna är att de ska twittra på engelska, att de inte bryter mot lagen och att de inte ägnar sig åt produktmarknadsföring. Det är de enda reglerna? Ja, that's it. Mm. För att ge bort... Ja, för vad vi, alltså, ja, och det kan ju verka lite konstigt, men poängen med det här är ju att visa på öppenhet och visa någonting som är äkta. Och om vi skulle ge dem en lista med saker som är okej och inte okej att prata om, är det verkligen äkta då? Och vi vill ju att de ska kunna prata om precis allt. Vi har ju kört det här kontot själva sedan januari 2009, innan vi gjorde det här med att vi lämnade ut kontot till våra kuratorer. Då. Och det blir ju en typ av dialog, men jag menar, får man en fråga, så vi är ju ändå en officiell myndighet som måste svara på ett visst sätt. Och det blir ju inte samma ärlighet och samma närhet i de diskussionerna. Så att för oss är det väldigt viktigt att de som följer kontot har en närhet till de som svarar på frågorna. Det är enorma dialoger och diskussioner mellan den som är kurator och de som följer kontot. Hur tar ni ut då? För jag tog upp lite några nedslag. Mm. Hur bestämmer ni att vem som ska få det en vecka? Just nu så skickar man in man nominerar andra, så vi har en nomineringsprocess nu. Så att de som har varit kuratorer tidigare får nominera den som ska vara kurator, inte nästa vecka, för vi har en ganska lång bokningslista, men några månader framåt i tiden. Och innan, när vi började, så var projektet nytt och ingen som kände till det, så då samlade vi ihop en lista med personer som vi tycker för en dialog på Twitter. Så att vi vill ju inte ha några broadcasters som liksom bara sitter och skickar ut sina budskap, utan vi sökte efter personer i Twittersfären som var väldigt duktiga på att skapa dialog och engagemang. Och det var det som var själva ingången i den listan som vi började med.
Finns Maria Siv på listan? Maria Siv finns inte på listan. Det var väl synd. Men deras vinst då, varför gör man det här? Jag tror att det är en del av att bygga sitt varumärke, att man får representera sitt land en vecka. Vart efter det här har löpt så har det blivit en enorm uppmärksamhet. Så att nu får vi in väldigt mycket nomineringar. Det är många som nominerar sig själva eller gör kampanjer på Facebook och Twitter för att få andra att nominera dem. Och så. Vi tar ju inte emot nomineringar när man nominerar sig själv. Vi vill ju inte ha folk som söker den typen av publicitet, utan vi vill ju att andra ska tycka de är lämpliga. Men får de betalt? Absolut inte. Det skulle ju döda hela trovärdighetsaspekten, så att nej, de får inte betalt. Sonja då? Mm. Det, för det är ändå det, alltså även om Jack trycktestade, lasttestade kontot lite, så var det ju ändå Sonja som blev den riktigt stora. Ja, hon trycktestade mig svungen. Istället. Ja. Och även i följare med uppmärksamhet. Mm. Funderade ni aldrig på att stänga ner och lägga av? Nej, det gjorde vi faktiskt inte. Vi tittar ju på, har hon brutit mot lagen? Har hon bedrivit hets mot folkgrupp? Är ju det regelbrottet som ligger närmast till hands. Men vi stämde av det med jurister bara för att vara på den säkra sidan. Men eftersom hon inte hade det så var det inte aktuellt att stänga ner. Men ni skulle kunna göra om det hände? Bryter någon mot lagen så stänger vi självklart ner den personen. Inte kontot och kampanjen, men då stänger vi ner. Men när det här händer då? Mm. Det, för ni har jobbat länge. Och liksom, vad hade ni ändå för förberedelse och vad gjorde ni? Vad kan man lära när, om du ursäktar, skiten slår i den sociala mediefläkten? Ja, se till att mobiltelefonen är laddad, kan jag säga. Vi är väldigt många som bevakar kontot, så att det är inte så där att det här bara hände och så ringde journalisterna och vi förstod inte vad som var på gång, utan vi sitter ju och bevakar kontot flera stycken. Och jag fick killen som är ansvarig för PR och social media hos oss kom upp och bara, okay, nu tror vi att det kan hända något här snart. Och det gjorde det ju med besked. Och då gick vi in och så tittade vi, så gjorde vi bedömningen, är det här illegalt eller är det inte illegalt? Och sen så fattade vi beslutet att det är inte det, så att vi låter det vara öppet. Och sen handlar det ju om, för min del, att förklara det för media. Så att jag satt ju i telefon i 3 dagar i sträck med journalister från hela världen. Och så fort jag la på så ringde det igen. Vilket var en crash course i medieträning, definitivt. Så att, intensivt. Ja, förstår det. Men Sonja då? Mm. Vad gjorde ni med henne? Ja, ingenting faktiskt. Det är väldigt många som undrar, så här, ringde ni henne? Sa ni till henne och sluta lägga upp bilder? Och så där. Hon hade ju väldigt mycket spännande saker för sig. Så att, vi gick ju igenom allt som hon hade gjort så att vi skulle veta vad är det för potentiella ytterligare saker som kommer hända. För att det som fick uppmärksamhet var ju de här tweetsen kring judar. Men jag menar, du nämnde ju några andra grejer som låg där uppe och det fanns andra saker som också hon hade kallat någon mindfyrer och ja, kanske. Jag är inte helt säker på det. Men det var ändå en hel del som vi gick igenom och gjorde en bedömning kring dem. När vi får frågor kring det här, vad säger vi då? Vad är viktigt att tänka igenom när man gör någonting sånt här? Jag tycker för min del så är det väldigt viktigt att man har med sig varför man gör någonting. Och vårat syfte i det här var ju inte att nu ska vi skapa uppmärksamhet och all PR är bra PR och så, utan projektet är ju fött ur våran varumärkesplattform och allting vi gör illustrerar ju varumärket. Jag tror att gör man inte den bedömningen innan utan att man gör saker som en cool grej, då kommer det komma tillbaka och bita i svansen. Liksom. Så att jag tror att man måste vara väldigt övertygad om att det man gör är rätt. Därför att när det börjar ringa och det börjar bli lite besvärligt, då är det ju folk som ifrågasätter. Ska vi verkligen göra det här? Och jag tror att när själva mediebevakningen vände, jag menar på
tisdagen så var det ju rätt svettigt. Den här fina artikeln som du nämnde, den kom ju på söndagen och vi var helt överlyckliga. Liksom första sidan på New York Times, både på papper och på webben. Och bara, wow, och det pratade verkligen om projektet som någonting otroligt fint. Och sen så på tisdagen eller onsdagen så kom den här första tweeten. Då, och de första samtalen jag fick handlade om nu stänger ni väl ner det här fantastiska sociala medieexperimentet med transparens har spårat ur. Visst ska ni väl stänga ner. Och sen när jag då förklarade att nej, men det gör vi inte för hon har inte brutit mot lagen, så blev ju storyn en annan. Och när jag då, eftersom det grundade sig så starkt i varumärkesplattformen att det handlade om öppenhet och yttrandefrihet och demokrati i Sverige, så blev det ju inte den här PR-gimmicken som hade gått åt skogen, utan då handlar det om att aha, oj, de stänger inte ner, aha, Sverige står verkligen för det här, okej, det är öppet, yttrandefrihet är viktigt, myndigheterna är modiga, medborgarna får komma till tal, så alltså, då hamnar ju diskussionen helt plötsligt precis där vi ville ha den igen. Så att, och hade vi inte gjort det, hade vi inte känt oss trygga i varför vi gjorde det här, då hade vi ju säkert stängt ner projektet. Men vi tyckte ju ändå att det symboliserade det, även fast man måste be om ursäkt för liksom, alla människor som blev förolämpade de här bilderna. Det är ju inte det som är poängen, utan poängen är ju vad säger projektet om Sverige som land. Så det negativa byttes till ganska mycket positivt. Ja, det tycker jag. Och när man pratar med journalister, det är inte så svårt att sälja en yttrandefrihet till journalister om man tittar utifrån den intervjusituationen som man satt i. Och många vill ju då, men varför stänger ni inte ner? Hon har sagt saker som förolämpar folk. Men jag menar, vi har ju haft andra som du nämner som twittrar från kontot som förolämpade andra personer. Vi hade en kvinnlig präst. Vi blev liksom uppmuntrade, eller vad man ska säga, så här, att stänga ner det, för att det går ju inte. Vi hade två personer som var öppet lesbiska på kontot, och det tyckte ju folk var katastrof också, att man använde personer som är homosexuella i marknadsföringen av Sverige. Och då blir det ju en värderingsfråga helt plötsligt. Ska jag sitta och bestämma vad som är okej eller inte okej för att marknadsföra Sverige? Då handlar det inte om Sveriges värderingar, då blir det mina värderingar eller den som ringer eller tjatar mest på mig och stänger ner så, eller på oss ska jag säga, och stänga ner. Och det är inte det handlar om. Det blir väldigt mycket gråzon där på en gång. Så att vi ville hålla oss till, så länge de inte bryter lagen så låter vi det vara. Stephen Colbert då? Han ville ha kontot. Ja. Det dök upp som... Och det var ganska många, för det var ju efter det vart bra igen så kom ju den diskussionen. Hur tänkte ni där? För det hade ju garanterat gett rejält mycket mer fortsatt uppmärksamhet. Ja, och det gjorde det ju. Alltså det här var ju ett klipp, en liten del av ett klipp som vi såg. Men han körde ju 3 stycken klipp på 6 minuter om kontot, varför vi gjorde det. Han tyckte vi var rätt galna i och för sig. Men ändå, han pratade ju om det här kontot vid 3 olika tillfällen i sitt program som har otroligt många tittare. Och vi märkte att varje gång han gjorde det så fick vi ytterligare följare och det blev diskussioner och så. Så att det i sig gav oss otroligt mycket. Och sen var det ju fantastiskt roligt. Nu såg vi bara en liten del. Men de här 3 klippen finns ju på hans sajt. Jag menar, i slutet av Rena så slutar han med att sjunga Take a Chance on Me med ABBA. Och liksom, och det är helt fantastiskt faktiskt. Så att det gav ju oss väldigt mycket bara det. Och vi kände att det räckte. För att hade vi gett honom kontot, varför hade vi gjort det? Vi vill ju att de som ska ha kontot ska kunna ge en bild av det äkta Sverige. Och hur ska han kunna göra det? Och det kändes lite som att hade vi gett honom kontot, då hade det handlat om att det hade blivit en sellout. Det hade blivit att, jo men du har ju många följare så det är bra. Och det är inte det här handlar om, utan vi vill ju ge en äkta bild av Sverige. Så att, jag menar, en kille som har, vadå, 10 stycken skribenter som hittar på skämt liksom i hans program, hur är det äkta? Och då gick vi tillbaka till varumärkesplattformen och kände att okej, det är jättelockande, men det är fel för det här projektet. Mm. Framtiden då? Vad har ni för, hur kommer det här, är det en tillfällig grej eller kommer den fortsätta? Kommer snart alla svenskar kunna
har twittrat från det här. Ja, alltså vi, vad brukar man säga? 300 000 svenskar har ett Twitterkonto och det är ju 6 000 år. Så att, det är ju ganska länge man kan hålla på. Och innan dess så har det ju säkert kommit någon annan kanal som man kan jobba i. Men vi ser ju inte det här som en kampanj. Vi brukar prata om det här som ett initiativ som vi vill ska fortgå. Och poängen är ju dialogen och diskussionen och att varje kurator som vi har över tid bygger en pusselbild av Sverige. De bidrar liksom med sin del i att bygga upp Sverigebilden. Då. Så att, vi tänker fortsätta. Trevligt. Mm. Tack för det. Tack. Har vi frågor? Jag vet inte, vi kan se. Finns det någon fråga från Twitter? Ja, det gjorde du faktiskt, Katarina. Prata på, får vi se om det är något. Nu, det undras på Twitter här varför det döptes till At Sweden. Den hade ju kunnat heta At Sverige, till exempel. Målgruppen är ju internationell, så att... Har ni Sverigekontot också? Det svenska? At Sverige? Nej, det har vi inte. Vi jobbar ju bara med internationell marknadsföring, så att At Sweden var det kontot vi tog. Men det hade ju inte med den här kampanjen att göra, utan det var ju någonting vi registrerade 1 januari 2009. Så att, det blev bara att vi kände att okej, nu har vi gjort det här, vi har använt det här kontot och skickat ut information om Sverige. Men det känns ändå som en offentlig röst som pratar och vi ville skapa en annan närhet. Så att vi tittar på hur kan man använda den här kanalen på ett annat sätt och liksom höja temperaturen lite i den kommunikationen vi gör. Och det blev ju så. En fråga till. Är det något annat land i världen som har hakat på? Gör samma sak? Ja, just nu så finns det faktiskt 64 andra konton som fungerar på det här sättet. Och vi var ju först då, så att det är många efterföljare, men vi är den enda officiella organisationen som gör det här. Och det andra är startade av entusiaster som tycker att det här var en kul idé. Och det blir ju nya konton varje dag. Så det senaste var Cypern som startade ett här 27 augusti. Så och tilläggas där ska ju att en del organisationer har börjat använda lite samma sak. Mm. Akademikerliv kör ett liknande och lånar ut sitt konto till sina medlemmar. Precis. Bra. Tack ska ni ha. Tack. Vi måste gå vidare. Du har redan fått den här, Niklas, men en Twitter-affisch och en Facebook. Ni kan köra samma på Facebook sen om ni vill. Och ni kommer att få varsin present här. Vad ska vi se? En exakt här. Niklas, har du såna här vantar som man kan köra på iPhonen? Tror jag. Ja, det har jag faktiskt. Du har det faktiskt, då får du dem istället. Ja, det har jag också. Och du också, det tar vi någonting annat. Like, dislike-stämplar. Ja, en sån. Det har du inte, nej. Och då får Niklas... Den ska jag få jobbet. Dålig idé. Muggvärmar. Bra idé. Stort tack. Bra, tack ska ni ha för att ni tack kom. Tack så mycket. Niklas, bra. Bra jobbat. Maria, lycka till.